Okay, je t'en fais. Hej internet, YouTube. Välkomna tillbaka till Monaco. Vi är inne på avsnitt nummer 5. 5. Ja. Vi gjorde ett Vad gjorde vi förra avsnittet, Jackie? Vi gjorde kaos. Vi gjorde kaos. Vad vill vi ha? En locksmith kanske. Om jag tar locksmith och så tar du lookout. Ja, lookout, jag gillar lookout. Det är ingenting med. Är vi klara med detta? Ja, jag hoppar allting här nu. Ja, vi tog detta i förra avsnitt. Ja, jo. Speciellt du. Speciellt, ja. Okej. Nu ska vi se här. Ta det lugnt där. Jag försökte gå in här till vänster. Och då gick larmet direkt. Okej. Okay. Kan man avaktivera detta? Det kan man. Där inne är någon snubbe. Därmed så är det så. Range completes an action instantly står här. Jag testar att använda range på den. Direkt. Ja. Okej, okay, det går inte. För jag har kanske inte låst upp en hel full charge än. Okej, okay, den handen i alla fall, det är off limits. Då... Nej, du har 4 pluppar. Ja. Ja, vi har så liksom en där uppe över, så jag tänkte att jag kan ha... Nu kommer en snubbe här. Va? Oh fuck. What's next? That's you! Oh! Varför kan jag inte göra en jävel? Ja. Så blir det kanske. Nu är bra in. Nu är det lugnt. Hur länge då? Du står och gömt dig ordentligt någonstans. Ja, de verkar inte vara efter mig där längre. Jag smyger härifrån. Ja. Då healar jag mig här. Ja. Här kan jag. De där elkablarna i väggen, Jacky. Mm. De är jag lite för nersam över. Ja, jag lika så. Där vill vi inte in, va? Mm. Fan, så nu har jag en full skiftnyckel. Jag ska prova en sån elkabel här nu. Nej, det gjorde ingenting. Nu kommer en kille där. Nu kommer en kille. Ja, jag ser. Kivar då? Stoppez-le, mon sang! Alltså det... Begriper man inte på detta? Nej, då lugnar man. Kan det vara om man hugger ner en sån mur med mål så kanske någonting dör? Det låter som det skulle kunna vara en grej. Gör inte det? Man hugger ner en mur med mål. Nej, så dör någon. Man hugger ner en sån mur med en kabel i. Mm. Så kanske någonting stängs ner. Något elektriskt kanske dör. Mm, okej, okay, du menar så. Så, nu är jag disguised. Oops.
fuck me. Je pense que ça peut être... Okej, jag är inne på deras här. Och ingen är på väg hit. Så jag stängde av en videokamera här. Där är du. Okej, jag kommer bort till den här. Oj! Ja, det var som en hand på. Oh mon dieu. J'ai cru entendre un bruit. Ja. Så. Det är händerna som är problemet. Du landar den där uppe hos dig. Mm. Och vad är det för något? Nu stack den igen. Ah, upptaget. J'étais sûr d'avoir entendu quelque chose. C'est sérieux. Vad fan hände där? Okej, okay. Jag ska prova. Direkt koppla loss en sån här hand. Gjorde du någonting där? Ja. Ser du den som är under mig? Ja. Den petade jag på. Ja. Nu är jag här inne vid datorn. Mm. En avstängd. Två avstängd. Ännu handdörrarna fria. Alla de datorerna fria. Ja, nu aktiverade jag det med oss. Ska vi se här. Vi ska till Informer, va? Rätt upp och ner. Ja. Och det vi gör nu det är bara att samla pengar rätt upp och ner ifrån vad gäller bonus. Ja. Ja, det verkar så. Jag kan köra sånt ut. Ja. Okej, so far so good. Typ. Där är en data. Ja, jag tar den direkt. Här är en telefon. Vad händer om jag knappar den? Ingenting. Nej, jag tror telefonerna är nog grejer du kan aktivera på avstånd. Så att det ringer i dem så folk går dit. Här är så jävla mycket rajabjack. Jag vet inte vad som händer. Jag är så jävla förgörd just nu. Ja. Jag hackar en dator här. Jag stänger av den här lasern som är här. Det ska inte gå. Vad är det? Så, jag stängde av någonting. Du stängde av någonting. Okej. Jag antar att det hjälper på något vis någonstans. Mm. Alltså jag har psychwall-grejen här uppe. Mm.
Jag är ombytt till något annat mifo. Okej. Okay. Jag hackar en data till här. Mm. Ah, du där, okej, okay, ja. Du kan bara gå upp och sen vänster. Vänster och sen upp. Okej, okay, inte dit tydligen. Okej. Jag var disguised. Nu kommer han igen till. Alltså... Jag vet inte varför jag gör de grejerna jag gör, men jag vet att någonting måste ju vara rätt här. Jag känner lite samma sak. Många av de här grejerna gör man... Vet inte riktigt varför man gör det. Kom hit och knocka honom. Jag kan inte knocka honom. Au secours, garde! Stoppez-le, mon sang! Det går bra för dig. Hur kan du knocka honom med... Jag var disguised och då kunde man visst... Ja, jag använde skiftnyckeln för att knocka någon. Ja, ah, okej. Okay. Varför knocka någon med skiftnyckeln i alla fall? Okej. Okay. Det var ju en sån handbjack. Varför gjorde du så? Jag ville... Det är lugnt nu. Alltså, nu är händerna rädda. Varför? Jag försökte gå in där. Det gick inte. Jag kan stänga av strömmen härifrån. Och då kanske du kan gå uppåt och så in till vänster. Till datorn. Du kunde vänta till efter jag hade stängt av strömmen. Ja. Det kunde du. Jag har helikopter landing pad här. Vart ska vi? Vi ska förmodligen längre vänster, känns det som. Ja. Men hur? Där kan vi inte gå in, där är sån. Där är en hand. Ja. Där är också en hand. Mm. Vi kan inte gå igenom händerna. Fanns det någon data där du kunde hacka? Nej, det är hand i vägen. Nej, men vi kan ju gå igenom här. Vad är det då? Fängelseceller, eller? Mm. Här är en hand. Handen ska vi inte röra. Här är en data här. Kan du komma och knocka honom? Har du skiftnyckel på dig? Ja, det har jag. Quoi? Pas bien grave. Hein? Quoi? Stoppez-le, mon sang! Det blir okej. Det är det. Jag blev disconnected. Hopp. Det här är någon sorts security clearance. Då får jag vänta på att den här lastrådarna byter färg. Grön, spring. Grön, spring. Grön, spring. Grön, spring. Vi ska se vad jag kan åstadkomma här.
Run, spring. Och sen har vi... Har jag en skiftnyckel redo? Det har jag. Run, spring. Så direkt in. Jag bara förutsätter att detta är bländande gameplay just nu. Detta är bländande gameplay, Bjarki. Wow. Det är så shit, jävla bra. Vilken bra grej du gjorde där. Ja. Gör den där grejen. Mm. Oh, det var nice. Det här kan create viruses från outlets. Ah, outlet-grejerna tillhör hackern. Jag tänker låtsas som att jag vet vad du menar. Ja. Ja, det är klart ni gör. Jag skapar sådana där bollar som flyger iväg. Med hjälp av de här elektriska outletsen. Aha. Mm. Okej, okay, jag kommer in. Jag kan inte gå på det hållet. Då måste vi gå tillbaka hit. Ja, det är så. Tar vi det. Grön laser. Sen går vi upp här. Och så håller vi. Escape. Escape ska vi. Fast nu ser jag inte var folk är längre. Okej, den är grön. Nu kommer jag in där. Alltså. Här kan vi hacka någonting mer, det är skitbra. Och sen... Anta ut igen. Och där är de fortfarande döda igen. Va? Det var inte bra. Nej! Jag är säker på att jag har hört något. Nu autoplay var han dum jävlarna, det var inte alls bra. Det var dumt att ha dem. Tycker jag nog, extremt jävla dumt. Vi ska skapa en ny grej där. Och en till där. Och ytterligare en där. Sen prövar vi gå bort här igen. Nu kom den dit, då var det fritt där. En till grej här antar jag. Vi ser där fritt på någon gång inte går. Kan vi... Där, helikopter landing pad. Antar att det är dit upp vi ska. Mm. Helikopter landing pad, okej. Okay. Och där är någon... Okej, okay. Vi kan hacka tre grejer här direkt. En, två... Och tre. Direkt. Här borta har vi någonting som vi vill ta. Ingen av det någonting, men jag vill ta den då. Ah! Vet inte varför. Jag gissar på att den där elektriska grejen är till för att ifall man inte har hacken med sig. Jag klarar det! Det är nu för att man ska kunna distrahera vakten om man behöver göra något annat. Eller om någon har dött eller något. Alla det här går att skriva. Securitech Corp. Continue. Det är den banan. Vi sörjer vår vän Bjarki. Då har vi sört Bjarki. Då går vi vidare. Vi syns igen nästa gång. Ha det bra. Hej.